Tack för det. Då går ordet för anförande till Markus Selin, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, signalspaning i försvarsunderrättelseverksamhet handlar om avlyssning och att urskilja signaler, sändare och system. Signalspaning går alltså ut på att få fram information ur elektroniska signaler och fånga det intressanta ur signalerna. Till exempel i radiokommunikation eller i signaler som går i kabel eller tråd. Sån här verksamhet bedriver vi i Sverige ytterst till stöd för Sveriges utrikes-, försvar- och säkerhetspolitik. Vi vill kunna kartlägga yttre hot mot landet och detta gör vi självklart för att undvika illdåd, undvika fientligheter och bevara våra friheter. Signalspaningsverksamheten är en nödvändig och inordnad del i Sveriges försvar och skydd mot terrorism. Sverige är ett ingenjörsland, en kunskapsnation och signalspaning handlar om spetskompetens. Vi socialdemokrater anser att det här är en viktig förmåga och resurs. Sverige har mycket goda förutsättningar inom signalspaning. Vi ligger långt fram och detta ska vi värna, vårda och utveckla. Allt detta handlar också såklart om personlig integritet i balans med vår Sveriges totala säkerhet. Och enkelt uttryckt så har vår nuvarande signalspaningslagstiftning sin bakgrund i den tekniska utvecklingen och de säkerhetspolitiska förändringar som skedde på 1990-talet och 00-talet. Allt fler signaler började överföras och allt fler signaler började överföras i kabel och tråd och inte bara i luften. Lagen om signalspaning i försvarsunderrättelseverksamhet trädde i kraft den 1 januari 2009 och de första lagförändringarna kom redan i december samma år. Med lagändringarna inrättades bland annat underrättelseskyldighet till enskild samt en ny specialdomstol, Försvarsunderrättelsedomstolen, som prövar ansökningar om tillstånd till signalspaning. Tillstånd söks av signalspaningsmyndigheten, Försvarets radioanstalt, FRA, på uppdrag av regeringen, Regeringskansliet, Försvarsmakten, Säkerhetspolisen och Nationella operativa avdelningen inom Polismyndigheten, NOA. Av ett tillstånd ska bland annat framgå vilket inhämtningsuppdrag signalspaningen ska ske för, vilka signalbärare och sökbegrepp som får användas samt vilka villkor i övrigt som behövs att begränsa intrånget i den personliga integriteten. Efter inhämtning av data bearbetar och analyserar FRA signalerna och rapporterar underrättelser till uppdragsgivare och berörda myndigheter. Försvarsunderrättelseverksamhet får endast avse utländska förhållanden och yttre hot. Gränsdragningen mellan just polisiär verksamhet och försvarsunderrättelseverksamhet ska vara tydlig i en tid då det emellanåt blir allt mer otydligt att dra en gräns mellan vad som är ett militärt hot och ett annat typ av hot. Statens inspektion för försvarsunderrättelseverksamhet, SIUN, är en nämndmyndighet som har till uppgift att kontrollera att försvarsunderrättelseverksamheten bedrivs enlighet med våra lagar och förordningar. SIUN är också en kontrollmyndighet för den verksamhet som bedrivs enligt signalspaningslagen. I signalspaningslagen ska särskilt sökbegrepp, förstöring och rapportering granskas. Vidare ska SIUN på en enskild persons begäran kontrollera om hens meddelande har inhämtats under signalspaning.
I enlighet med signalspaningslagen så finns det även ett integritetsskyddsråd vid FRA som ska öva insyn och säkerställa integritetsskyddet. Integritetsskyddsrådet är en del av FRA och rådets ledamöter utses av regeringen. Om det finns skäl ska integritetsskyddsrådet rapportera iakttagelser till myndighetens ledning och vid behov även till nämnda SIUN. Personuppgifter som inhämtas och bearbetas kan vara av känslig natur. Exempelvis om vad vi talar om i telefon eller i enskilda e-post. Det sällan det har med själva uppdraget i försvarsunderrättelseverksamheten att göra, endast en liten del. Herr talman, genom FRAs underrättelseverksamhet får vi, Sverige, unik kunskap om utländska förhållanden. Tillförlitliga underrättelser om omvärlden är viktiga för att vi, Sverige, ska kunna bedriva en självständig utrikes- och säkerhetspolitik. Apropå ingenjörsland och signalspaning. Försvarsmaktens flygplan och fartyg bedriver också signalspaning åt FRA. Här kan nämnas att Försvarets materielverk beställde 2 Saab-utvecklade flygplan Global Eye år 2022. Och Saab Kockums har nu även levererat nya signalspaningsfartyget Artemis till marinen. Med dessa farkoster stärks Sveriges säkerhet avsevärt. Är världsledande system av svenska ingenjörer för Sveriges säkerhet och exempel på moderna avancerade spanings- och ledningssystem. Sverige har en djup och lång kompetens kring signalspaning och den måste upprätthållas och utvecklas. Vi gör detta för att upprätthålla Sveriges suveränitet, våra friheter och en säkrare framtid. Herr talman, avslutningsvis vill jag och Socialdemokraterna yrka bifall till reservation 1, en utvecklad strategi för signalspaning. Tack för ordet. Tack för det, och på Markus Selin, Socialdemokraternas anförande, har Camilla Brunsberg, Moderaterna, begärt replik. Varsågod. Ja, herr talman. Jag har en fråga till ledamoten Markus Selin. Till att börja med vill jag ändå konstatera att jag tycker det är betryggande att vi har... Det verkar som att vi har en bred samsyn hur viktig försvarsunderrättelseförmågan är för vårt land och att vi då... gemensamt anser att vi har en betryggande försvarsunderrättelseverksamhet som då beaktar integriteten och säkerheten och att vi också hoppas är överens så vi eventuellt då ska justera revideringen utav den signalspaningslagen framåt. Och kan också konstatera att skrivelsen i motionen som Markus Selin anför är tilltalande och det är bra att vi har samsyn kring detta. Jag har dock en fråga, jag vet inte om du kan svara på det nu och det här är, jag ställer inte den här frågan för att skapa liksom en konfrontationsdebatt utan det är mer utav nyfikenhet för vi moderater har ju länge drivit, som jag sa i mitt anförande, att det är tämligen relevant att kunna bedrivas underrättelseverksamhet inom ramen för signalspaningen när både mottagare och avsändare befinner sig i Sverige inom landets gränser och också då titta på att kunna initiera underrättelseverksamhet då inom ramen för signalspaning när både mottagare och avsändare från början befinner sig inom landets gränser. Har ledamoten Markus Selin och Socialdemokraterna någon uppfattning om detta redan nu eller är det då en del av den här strategin som ni pratar om i er motion? Jag tycker det kan vara intressant att få, om du har möjlighet att svara på det redan nu. Sen tycker jag det är bra att vi har den här parlamentariska gruppen och tittar på det gemensamt. Men jag är nyfiken. Har du ett svar på den frågan redan nu? Har ledamoten Markus Selin ett svar på den frågan redan nu? Tack, herr talman. Bra, tack. Då går ordet till Markus Selin, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Ledamot Markus Selin tänker inte svara på den frågan just idag. Det är precis som ledamot Camilla Brunsberg från Moderaterna säger så pågår ett arbete och jag personligen sitter i referensgruppen i detta arbete. Så arbete pågår.
Samtidigt kan jag ju tacka för den här frågan, för det är nog intressant för allmänheten att redan börja fundera i dessa banor och frågeställningar. Det blir mer och mer komplext i den tekniska utvecklingen var mottagare och var sändare är i en signalöverföring. Och mängden data som överförs är explosionsartat. Så att jag vill tacka för den goda frågan, men jag ser fram emot att få återkomma förmodligen senare i år när vi har paketerat nuvarande arbete lite bättre. Tack! Tack. Camilla Brunsberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, ledamoten Marcus Selin svarade ju på min fråga. Du har inget besked redan nu och det får ju vi moderater respektera. Vi har ju varit tydliga under flera år att vi tycker att man verkligen behöver se över detta och det gör man ju nu i utredningen. Så att det är väl inte mycket mer att debattera här i kammaren, men jag vill ändå än en gång påtala att det är oerhört viktigt för vår säkerhet och för integriteten att vi ska kunna säkra våra svenska medborgare och undanröja terrorhot och andra typer av hot. Så att det är välkommet med utredningen. Det är också, tycker jag, vill jag passa på att påtala, välkommet att vi har så bred samsyn. För det här är ju liksom ingen fråga som vi ska ha politiska konflikter kring på ett ideologiskt plan. Utan det känns betryggande. Så att jag får respektera svaret från ledamoten Marcus Selin och invänta då både utredningen och beskedet från Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Tack för det. Slutreplik, Marcus Selin, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Som sagt, jag kan bara instämma och likt Camilla Brunsberg från Moderaterna så kan jag som socialdemokrat just nu tacka för det goda arbetet och understryka och belysa vikten av en toppmodern och framåtlutad signalspaning i Sverige. Som jag sa i mitt anförande så har Sverige mycket goda förutsättningar som ett ingenjörsland att ligga långt fram i signal och signalunderrättelseverksamheten. Och det här gör vi ytterst för att bevara vår gemensamma säkerhet, Sveriges suveränitet och ytterst våra friheter för barn och barn och barnbarns barn. Så med dessa ord, herr talman, tackar jag för ordet. Tack! Tack för det. Därmed var det replikskiftet avslutat och ordet för anförande går till Emma Birginger, Miljöpartiet. Varsågod.